I'm that star up in the sky, I'm that mountain peak up high. Hey, I made it, I'm the world's greatest. Jag tror att det är tillbaka till hopprepet och flickrummet, älskling. So this is who I am, and this is all I know. Noll för stil, noll för engagemang, feeling, ett för sång, och då är jag generös. Se mig, för här är jag. Låt mig få komma nära till era hjärtan, så som den jag är. Sofia, det här är ju gräsligt. Ja, tack. Varför säger du tack till det? Jag följde med en kompis och så. Följ inte med någon kompis som vill gå en väg dit du inte vill gå. Så ska du se att det blir lättare att älska sig själv och lättare att andra älskar den. Aquarius, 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 Aquarius. Du låter som en buktalardocka när du sjunger. Mm. Du måste lyssna på dig själv när du sjunger. Och kan bli en skicklig buktalare. Jag tänkte sjunga en Asha-låt. Mm-hmm. I hold you inside of this arm, trying to test you, I can't deny. Oh, can't get it out of my mind, please let me hold you. Mm-hmm. Jag fick nästan lite så afrikansk folkmusiksfeeling när du sjöng. Mm-hmm. Lite chant. Mm-hmm. Ja, jag också. Du går inte vidare. Okej, okay. Tack. Thank you. People, don't you understand? The child needs a helping hand. Well, he'll grow to be an angry young man someday. Popidol. Ja, jag kan inte räkna mig som, vad heter han, Timberlake och utav den sorten direkt. Why you so cold and and lie? Words will be my friends. Jag har aldrig sett någon flacka så mycket med huvudet och blicken utom Stevie Wonder, och han är blind.